11 maj och nu ser pumpen på plats och det funkar bra. Och idag har vi ju nästan teamet fullt. Nu har vi elektriker Kim här som ordnar en ny installation också. Det är härva här. Och nu vinklar det konstigt. Vad som händer. Ja, solstolen är framme. Det är bara att slå sig ner. Kommer lunchen här och det blir korv. Det blir korv till lunch tydligen. Det blir korv. Nu korvar han till. Det är dags för att pynta upp lite här också. Så att lilla huset ska ju få sina fönster och... Här har vi årets första brasa här i kaminen. Ja, så nu har vi tänt en ny.